Det är inte första gången politiken har fattat dåliga beslut. Alltså, marknadshyror i nyproduktionen, det finns ingen som efterfrågar detta. Mer än möjligtvis fastighetsägare som tjänar pengar. Skönt, du leder den här veckan också. Skulle vi få marknadshyror så får vi också en helt annan bostadsmarknad i Sverige. Då blir nyproduktionen ännu mer dyr och hyresrätten blir ännu mer otrygg. Och det skulle jag tycka vore allvarligt. Jag tror att vi behöver mer av ett tryggt boende. Att man vet att jag kommer aldrig hamna i ett sånt läge att hyran höjs så att jag inte har råd att bo kvar. Skulle vi acceptera att det inte finns tillräckligt med platser i skolan till våra barn? Det skulle vi aldrig acceptera att det var på det sättet. Men det har vi nu accepterat när det gäller våra bostäder. Att några inte får plats, några får bo sämre. Och det handlar inte bara om ungdomar, det handlar om människor mitt i livet som inte hittar ett tryggt boende. Det tycker jag är ett fattigdomsbevis för ett rikt land som Sverige. Vi kommer göra allt vad vi kan för att få bort ett sådant förslag. Och Hyresgästföreningen kommer kämpa för att det ska vara bostäder och en samhällsutveckling där alla ska få samma livschanser. Det är det viktigaste vi har att göra.